vackert som alltid. Jag hade hoppats på att det skulle vara en mysig solnedgång idag. Men det är lite för lite moln på himlen. Så då händer ingenting spännande. Men jag tänkte att jag skulle se om jag kunde hälsa på fåren i hagen kanske. Om de är där. Det var inget får som ville hälsa på mig, men jag fick i alla fall komma ut lite grann. Jag vet inte varför jag har så himla svårt att komma ut när det är så underbart. Nu ska vi hämta en, vad heter det? Sänggavel. På Så heter det. Ja. På Marketplace. Som jag ska klä om mig. Vi börjar med att åka och hämta släp. Jag ska skriva till hon på Marketplace också att vi kommer. Inte vem som i sitt rätta mind tar på sig en vit klänning när man ska hålla på med släp och bära grejer. Jag tänkte inte överhuvudtaget. Jag tänkte bara, åh det är så varmt och härligt ute, jag ska ta någon sommarklänning. Och så råkar den här ligga framme och så ja, är den redan smutsig. Mamma är lite mer rutinerad. Man måste ha byxor för att ofta så måste man ner på knä och hitta rätt när man ska koppla i släpet. Precis. Det sjuka är liksom också att jag har varit och lämnat våra cyklar också på service. Så att jag har ju också hållit på att koppla på alltså, våra cykelhållare och lyft cyklar och fram och tillbaka och sånt där. Och det är också lortigt. Ja, det är det. Vad fint det är här. Vilken fin spegel. Det här är jättebra, Elin. Så nej. Förstår jag. Vad är den då? Vi har en massa härligt rutigt tyg, men det ska vi inte ha till den här sänggaveln. Eller? Jag tycker man skulle ha rutigt till en randig tapet. Den här är så fin. Det var beige jag tänkte på, för jag tänkte att om man har en mönstrad tapet så kanske man vill köpa lite mer plain sänggavel, eller? Jag har alltid så svårt att bestämma mig innan ett projekt börjar för att jag har så svårt att se hur det kommer bli. Alltså, det kommer ju självklart säkert bli fint med väldigt många olika och så ska man bestämma sig för
vilken av dem man ska ta. Och jag har en tendens att alltid vilja safea och köra på det jag vet kommer bli bra, det vill säga ett helt beige, för att det är jobbigt om jag skulle köra rutiga och så känner jag att det inte blir bra. Men det är samtidigt så här när man är lite vågad som det blir någonting extra. Jag hade faktiskt bara kunnat ta med mig sänggavel, gå in dit och testa och hänga på lite tyg för att se. Nu. Okej, så den är lite kortare än detta. Frågan om det där kommer bli tråkigt. Eller bara behagligt. Det är vågat. Bara det är liksom redan så mycket mönster i tapeten. Det är mönster i mina sängkläder. Det är mönster i mina klänningar som jag har på display. Det behövs typ inte mer. And then we have the next step. Väldigt vågat. Och det är ju den här. Fel grön färg. För plottrigt. Man blir lite yr i huvudet. Slut på häftkravlar. Mitt i. Så nu så är det, ja, jag har bara gjort här uppe. Gud vad irriterande. Slut. Trodde att jag hade reserver. Hade inte. Alltså jag är en sån där person som måste göra klart ett projekt när jag börjat med det. Alltså det är en curse, men det är också bra på ett sätt. Men det betyder att jag känner en stor frustration nu. Det är skitvarmt här inne också. Jag får svettas ihjäl och så ska jag ha mina fodrade mjukisbrallor för jag orkar inte byta om för jag är så inne i det här. Men då kanske det var bra att de tog slut så att jag kan byta brallor. Hello! Vilken tur att du kommer ihåg att öppna dörren åt mig för en gångs skull. Jag var fort som fan. I did it! Men gud, vi har en sänggavel, vad weird! Det är så jävla stökigt här hos mig. Det här tappar mod. Nu ser man i alla fall inte den där hålen i väggen som var där innan, det är bra. Alltså jag måste hitta en till sån här stol nu för att jag har den både i hallen och här i sovrummet.
kan inte hålla på och flytta den sinsemellan liksom. Det känns typ lite för modernt. Jag vet inte om det är för att jag tycker att sänggaveln är lite för hög. Jag skulle behöva kapa den lite så att den kommer ner lite så det inte blir så mycket space mellan kuddarna och liksom där sänggaveln tar slut. Men det orkar jag inte göra nu, så att det får vara så här tills jag barmhärtigar mig över det här igen. Jag är i alla fall glad att det täcker hål i väggar och att det ser lite ordnat ut nu. Lågt batteri. Det är en del att göra om man säger så. Jag ska ha utställning i helgen under konstnatten i Falköping. Så att jag sitter här och bara försöker skriva upp allting jag kan komma på att jag behöver ta med mig och sådär. Det är lite kul för att jag har liksom sagt till mig själv att jag inte ska ha någon mer utställning för att det är så himla mycket att göra inför något sånt här. Och det är liksom sånt man glömmer bort. Och sånt som man kanske inte tänker på så himla mycket. Att ja, shit vad tid det tar. Och det här är ingenting som jag egentligen satsar på just nu. Jag har liksom backat lite i år på att liksom promota mina prints och sånt där. Och tänkte framförallt på grund av den anledningen att vi inte skulle ha någon utställning. Men så dök den här möjligheten upp. För jag ska inte ha utställningen själv utan jag ska ha den tillsammans med ett gäng på temat John Bauer, skogen, Sagornas värld liksom. Nej, men så jag blev kontaktad av en kvartett som heter The Bauer Quartet. En av medlemmarna i den här kvartetten, Lisa, är faktiskt ättling till John Bauer, vilket är hur coolt som helst. Så de gör liksom musik inspirerat av John Bauer och sådär. Så att de kommer ha konserter i den här lokalen, Ållebergsgymnasiet, där vi ska ha den här utställningen. Så kommer jag ha utställning utav mina fotografier, jag har skulpturer på tema John Bauer. Det kommer också vara ett gäng andra så här, kulturelever som kommer ställa ut konst på samma tema. Och det kommer serveras en Bauer-bakelse och det kommer tas in granar. Alltså det kommer bli så himla häftigt. Jag bara kände när de presenterade det här för mig att det här är någonting som jag måste vara med på. Det är ingenting som jag gör för att jag ska tjäna några pengar, men jag tänker att det kan vara bra marknadsföring för mina bilder. Och nu när jag flyttar tillbaka till liksom Skaraborg och hela den här biten. Och som sagt, det är mycket att göra. Och ja, men det är kul. Alltså när det dyker upp ett sånt här, alltså hur ofta blir man tillfrågad av en kvartett och har liksom, som vill ha live-musik samtidigt som ställer ut sina bilder. Alltså det är bara någonting man inte kan tacka nej till. Idag och imorgon så har jag jättemycket förberedelser inför den här utställningen som jag ska ha under konstnatten i helgen. Först ut så ska vi hämta en mega stor ram. Den är paj, shit. Tur för mig att jag inte ska använda glaset till utställningen ändå. Men kul att städa upp detta. Jag ska hämta en print också. Jag skriver egentligen ut allting hemma, men jag kan inte skriva ut större än A2. Och nu så behöver jag skriva ut en 70-100 utskrift på min höstdrottning. Så den ska jag hämta. Jag ska till Ållebergsgymnasiet i Falköping där jag ska ha utställningen. Och måla lite så här väggar som vi ska sätta upp. Och ja, till med. Så här har vi höstens drottning. Jag har gjort ett årstidsprojekt med alla våra årstiders drottningar. Våren, sommaren, hösten, vintern. Och vintern, våren och sommaren har jag redan haft med under en utställning en gång. Så att de finns redan inramade och klara i den här storleken. Men hösten hade jag inte gjort vid det tillfället. Så det ska bli jättekul att ha de här 4 kompletta nu på sin första utställning ihop. De andra står gömda. De är så stora så de får inte plats någonstans. Och jag vill inte ha dem i källaren för då är jag rädd att fukten ska förstöra pappret. Här har vi dem i alla fall. Här har vi vinter. Gud vad rätt jag blev. Och sen har vi sommar.
Look at her! Sen har vi våren då, han är ju på ett annat ställe. Men jag beställde en till ram då. Jag kan säga att jag var och hämtade den igår och var så taggad över det. Och sen så hörde jag när jag bar ut den till bilen att det var något som skramlade. Och det bådade inte gott. Så att när jag stod där, jag var tvungen att öppna den i bilen då för att kolla. Och då hade ju hela glaset liksom på den krossats under leveransen. Så jag tänkte, ja men det gör ingenting för att jag liksom ställde ut alla mina utan glas för att det inte ska reflektera. Men då insåg jag att det här glaset har ju liksom åkt framför plasten som den var inplastad i och så har det rispat upp deluxe här runt hela kanterna. Så att jag vet inte hur jag ska göra riktigt. Jag vet att jag har inte tid att fixa det så att jag får rama in hösten så ändå. Hoppas på det bästa. Det är ingen märker det. Skitsamma. Jag har i alla fall en ram. Det är det viktigaste. Sen har jag printat lite extra som jag ska ställa ut då. Så vi har bland annat den här extra bilden som jag tog i samband med sommarens drottning. Bara för att jag ville göra någonting mer med alla fjärilar och sånt. Och sen så har jag börjat på en serie foton som är lite så här Elsa Beskow inspirerade med. Här har vi en höstanemonhatt. Och så har vi en svamphatt. Sen så ska jag ha de här också, men de har ju hängt upp i mitt kontor hela tiden. Prinsessan och björnen och min tustar. Så det är skönt att de redan är inramade och klara. Nu var de här i och för sig också sen sist. Men jag har printat ut de här då. Och jag är så glad över alla second hand filmramar som jag har hittat. Som bidrar med så mycket personlighet. Eller så mycket karaktär liksom till det här. För det blir så... De här är egentligen ganska tråkiga, de här som är nya. Plain. Där vill jag ju för sig att bilderna skulle få tala för sig själva. Men jag tycker att det blir sånt härligt komplement att man har... Framförallt för den extra tjocka gillar jag så mycket. Oj, den här satt inte fast ordentligt. Jag ska ha en massa så här extra grejer som jag använde på förra utställningen med så här beskrivningar av bilderna, för jag har skrivit så här texter till alla, till exempel årstidsdrottningar som är typ berättelse om varje en utav dem. Så skrev jag ut det och satte bredvid. Och så har jag också skrivit ut massa så här behind the scenes bilder från när jag fotade och hur de är gjorda, lite sånt. Och jag sparade det för att jag tänkte att det kunde vara bra att ha, men jag har ingen aning om vart jag la det. Jag tror det var i en sån här låda. Om jag inte missminner mig. Jag har ett litet dolt fack här. Man kan gömma hemligheter i, men det är inte så mycket hemligheter. Det är en massa bilder. Ska vi se här. Kan det vara i denna? Yes! Här var de! Här var det ju bara årstidsdrottningarna utställning. Så här har vi en bild där jag bara använde himlen till att klippa in där. För att det var ingen nice himmel i sommardrottningen. Så då tog jag en. Sen så en skiss på hur jag ville att nattlinnet till vårens drottning skulle se ut, eller klänningen. Mer skisser, förklaringar och skisser. Locations jag var och tittade på inför sommardrottningen innan jag valde vart jag ville vara. Det blev ingen utav dem. Drottningen av sommaren har jag skrivit text om henne då. Det var först när solen gick ner och skymningsluften svepte in med sin efterlängtade svalka som man kunde skymta dem. Två gestalter som rörde sig lika stilla och ljudlöst som dimman genom den undangömda gläntan. Först en ensam hjort med ett högburet huvud och en mäktig, nästan trollsk uppenbarelse. Därefter hon,
Drottningen av sommaren vars klänning speglade sig i den underbara kvällshimlens nästan målade färger. Runt henne virvlade några vitfjärilar för att säga godnatt. Som ni arbetat och så duktiga som ni varit idag, viskade hon och smekte dem alla försiktigt med fingertoppen över den lilla kroppen och de sköra vingarna. Sov djupt, för vi vaktar er i natt, fortsatte hon, och de fladdrade lite extra mot hennes kind som tack innan de kröp in i väcket på hennes kjol och somnade. Sommaren var en hektisk tid för många av naturens invånare och mörkrets och sömnens timmar få. Så drottningen och hennes följeslagare såg varje natt till att det som mest behövde det fick sova ostört. Att de fick samla så mycket energi som de behövde tills dess att värmen och livligheten återvände och gryningsljuset ännu en gång målade himlen. Här uppe på väggen så har jag de här kransarna. Det är en lövkrona och en krans som jag använde när jag fotade sommarens drottning och höstens drottning. Så de ska med på utställningen. Sen har jag vinterns drottning här, hennes krona. Jag har lagt ner så mycket energi på det här. Jag har klistrat fast så här flingsalt och grejer. LC. Det är bra. Så. Tjoho! Där har vi den. Vi lägger den på tork. Hur coolt. Gånger 40,3. Sen kommer det här. Frågan är om den är för kall. Den här varma ramen egentligen. Så. What's up, Rao? Mamma har tagit ledigt för att hjälpa mig med utställningen. Precis. Nu ska vi jobba. Jag tänkte i bilen på att jag är så himla tacksam för att du hjälper mig och... Ja, men jag tycker det här är kul. Det säger jag varenda video. Ja. Men jag tycker ju det här är lika roligt som du. Ja, och det var ju extra roligt för mig att du är med. Så är det klart att det liksom underlättar med extra händer och sånt där. Men i och med sällskap. Ja, sällskap och sen så det här att... Två hjärnor tänker lite längre än en. Och vi är väldigt bra på det här med och när vi jobbar tillsammans. Ja. Alltså vi vet vad den andra tänker och det är så himla skönt. Precis. Du säger att du är tacksam, Elin, över att jag vill följa med dig så här. Men jag måste säga det att jag är lika tacksam över att få vara med dig. För det blir ett äventyr varenda gång vi gör någonting. Och vi har så roligt. Även om vi jobbar hårt emellanåt så
har vi väldigt roligt när vi gör saker tillsammans. Jag uppskattar det. Från my bottom of my heart. Armskapelse på gång. Lite bubbelplast. Det gör det bra, det gör det bra. Vi försöker trycka in den här. Och sen vill du att hon skulle hålla någonting så här. Ja. Jag tror att jag inte behöver hjälp att hålla igen. Alltså, vi måste flytta lite. Ja. Kommit en massa granar nu som gör så himla mycket för känslan här inne. Det är så himla stort liksom, så det blir lite mysigare typ med granar. Förmedlar också så himla mycket känsla här nu med alla foton. Love it. Vänta, jag har en fråga. Ja. Ska jag lämna den här innan vi har fått ordning? Ja, det kanske är bäst. Ja. Nej, den var ju vacker. Men tack så jättemycket. Men alltså då har du tagit en riktig björn från något foto eller? Ja, jag fick naturbilden fotad i Småland. Ja. Och sen fick jag den fotad i min studio. Jaha. Och så har jag köpt loss en bild på björn så jag klippte upp. Herregud, nu har vi pysslat i dagarna 2 här, vi är helt slut. Nu öppnar det typ om en timme men vi måste dra hem och Duscha och äta och sånt där. Och när vi kommer tillbaka så kommer det vara juligt, mysigt, folk och musik och härligt. Där vi har röda mattan och allting. Så nice.
Shit, jag är tillbaka efter utställningen och vilka galna dagar det har varit. Så mycket förberedelser, själva utställningen i sig gick så himla snabbt. Och nu är det dags för mig att göra det roligaste i hela processen. Plocka undan! Nej, men det var verkligen helt fantastiskt. Precis som jag beskrev så var det någonting helt utöver det vanliga. Att få göra en utställning tillsammans med musiker på det där sättet och i en sån lokal med så mycket rymd och jag vet inte. Det var så mycket härliga detaljer som var på plats som bara blev så himla bra. Och det var så mycket besökare. Man vet ju aldrig innan en sån här grej hur många som kommer komma. Alltså man stod ju där innan förberedelserna och tänkte att det kan ju vara så att det inte dyker upp någon. Men det var riktigt intensst där ett tag. Jag tror att det att man räknade på att det var 2000 personer som besökte oss. Vilket var superkul. Vi har ju aldrig haft någonting tillsammans eller någonting sånt här förut. Så att, och det är väldigt många som har utställningen också under konstnatten. Så att det finns ju väldigt många alternativ för alla att välja på att gå på. Så det är ju väldigt roligt att folk har valt att komma till oss. Det mest fantastiska som hände som jag kände var att min mormors bästa kompisar kom förbi. Och jag har aldrig träffat dem förut. Jag hade ingen aning om att de skulle komma. De hade sett mitt namn antingen i lokaltidningen eller i det här programmet. Jag är lite osäker. Och dykt upp för att fråga om jag var min mormors barnbarn. Och de har till och med väntat på mig för jag var inte där direkt för öppning. Min mormor finns inte i livet längre. Hon gick bort 2020, i slutet av 2020. Och hon har bott i Falköping i hela mitt liv egentligen. Sen början av 90-talet. Och jag hade ju den här utställningen i Falköping. Och så dyker de upp. Alltså jag vet inte. Och det var också typ extra speciellt för att det hände. Vi träffade en annan person relaterad till min mormor på min förra utställning för 2 år sedan i Nora utanför Örebro. Då av en händelse så började mamma prata med en kvinna utanför min lokal då som jag hade då där vi hade utställningen. Och alltså de började prata om någonting helt liksom, de hade liksom ingen aning om vem den andra var. Och så bara presenterade de sig för varandra efter ett tag och då kom de fram till att det här var ju min mormors kusin som bara råkade gå förbi mitt när jag hade utställning. Och nu så kommer min mormors bästa kompisar. Jag vet inte. Och jag har liksom tänkt att det hade varit så fint typ. Och alltså, vad ska man säga? Jag hann ju aldrig ha en utställning som min mormor fick besöka. Och jag hoppas ju såklart att hon har... Alltså, gud, jag blir lite så här. Min mormor ställde också ut back in the days. Och jag har ett jättestarkt minne av när jag var liten. När både mormor och mamma ställde ut och jag också så himla gärna ville ställa ut så att jag målade en teckning på plats som jag fick hänga upp då bland deras tavlor och det var en äldre dam som köpte den teckningen av mig för jag vet inte 50 kronor eller något sånt där och jag var så stolt över att jag hade sålt min första tavla typ. Så det här med att ha utställning känns väldigt relaterat till mormor och mamma. Och därför så har det känts så fint typ bara att i och med att mormor inte hann besöka någon utställning som jag hade att typ hon har varit där ändå genom de här människorna och allting. Och så, hej Poppis! Är du här? Hör du mig prata? Ja, gosse. Tjena! Du kommer alltid och önskar att lunchen ska serveras tidigare. Ja, jag pratar med dig. Nu ska vi städa. Nu ska vi städa undan. Nu ska vi städa ordentligt. Nej!
Den här videon har blivit helt hysteriskt lång. Så jag tänker att det får vara slut för idag. Så jag tackar er så mycket för att ni har hängt med. Glöm inte gilla-knappen, ni vet. Och så ses vi snart igen. Och jag undrar varför jag har jättetjock tröja på mig och långbyxor. När det är typ 20 grader. Ja, hejdå.